Nu ska vi få två microbits att kommunicera med varandra. Och det ska vi göra med hjälp av radiofunktionen som finns inbyggd i den här. Och i det här exemplet så kommer vi skicka över en text från en microbit till en annan microbit och också tillbaka om vi vill. Så då går vi in i editorn och i det här fallet så använder jag mig av PXD-editorn. Och här i menyn så hittar vi en kategori som heter radio. Och om vi tittar alla block som vi ser här så finns det en som heter send number, skicka nummer, skicka ett siffer. Så finns det en som heter send string, skicka en sträng, en text. Och det är den som jag ska ta. Och vilken text? Jag ska skicka över texten hej. Så jag skriver in hej där. Och nu vill jag att det här kommer att hända när jag trycker på A-knappen. Och där hittar vi i kategori input. Så finns det on button A pressed. När jag trycker på knapp A, då ska vi skicka texten via radio. Så, då var första biten färdigt. Nu behöver vi en bit som tar emot den här texten. Och det hittar vi också i radiokategori. För där finns det en här som heter on radio received number, när man tar emot ett siffer. Det är inte den, men vi tar den här sista som heter on radio received string, som betyder när jag tar emot en sträng, en textbit. Så där. Och vad ska microbiten göra när den tar emot en textbit, en sträng? Ja, vi vill att den ska visa upp det. Så därför går vi in i basic-kategori och tar show string, visa upp sträng, texten. Och vilken text är det som vi ska visa upp? Det är ju den text som vi har tagit emot. Och den heter ju, som vi ser här, received string. Det där blocket hittar vi i variables. Där, received string. Och vi kopplar ihop den. Så nu, när vi tar emot en text, så visar vi upp den texten. Och då tror jag att vi är färdigt med programmering. Så då tar jag en USB-sladd och vi ska ladda över den här filen till båda microbits. För det är samma program som kör på båda. Så då trycker jag på download och sparar filen. Sådär. Och den här microbiten ska vi ge ström med ett batteripaket. Så då kopplar vi ihop batteriet sådär. Och nu laddar vi ner programmet till den andra microbiten. Download. Spara. Ska vi se. Ja, sådär. Så nu när jag trycker på den här A-knappen ska vi få upp hej-texten på den andra microbiten. Ska vi se. Ja, där kommer den. Hej. Och när jag trycker på den här knappen får vi upp texten på andra microbiten. Så det här var ett jättesnabbt exempel på hur man använder radiokommunikation mellan två microbits. Men det finns ju många olika sätt hur man skulle kunna använda det här. Som till exempel skulle man kunna lägga till att beroende på vilken text microbiten tar emot så händer olika grejer. Då ska man använder sig av någon if-sats. Eller så kan man tänka att om man bygger något larmsystem till exempel, att någonting händer här så skickar ett larm till någon microbit som finns på en helt annan plats. Om det är inte för långt bort då. Eller en annan exempel skulle kunna vara att man skickar över värdena, sensorvärden från en microbit och visar upp dem på en annan microbit. Så. Det är bara att hitta på hur du ska använda det här och sätta igång.